Jonas. Jag vet. Nej, men det är ju mest liksom man känner sig bara så himla ensam när det är så lång tid och så också. Och det är, alltså ena sekunden känns det helt okej, så nästa sekund så kommer man ju på att man inte tycker att det är okej, att man inte vill vara ensam liksom. Men är det så att det är ensam som är det jobbigaste, att du känner dig? Ja, För det jag tänker på, alltså som jag skulle ha gjort om jag var dig, det är ju faktiskt att gå med i de här scientologkyrkan. För jag har läst ganska mycket, de verkar ha det så himla mysigt ihop. Alltså det är ett jättestort gäng som träffas och så har de någon bok som de läser ihop och som, det är så här, ja, men hemligt och mysigt på något sätt. som en bokcirkel liksom. Ja, det är liksom så att har man väl kommit in i den gemenskapen så vill man verkligen inte lämna liksom. Det kostar några tusen att gå med från början, men det kan vi fixa nu om bara kör ett sms-lån liksom. Det kan jag göra från min mobil om du vill, eller så tar jag din och skickar iväg. Jag kommer säkert gå med någon gång i framtiden sen när jag har tid, när jag inte så mycket annat för mig. Så kan vi ju gå dit ihop och läsa den här boken ihop och så har det bättre.